till Raka Rör med Jeff Ahl, jag får be om ursäkt att det inte blev något avsnitt förra veckan, det har varit väldigt turbulent tid, här de senaste veckorna och månaderna. Men jag tänker inte kommentera mitt avhopp särskilt mycket mer från AFS. Jag och Andreas Fejmark genomförde en längre intervju i Kristoffer <coughs> Dullnis podd Lögnarnas tempel som finns på Spreaker. Den som vill veta mer om det som har hänt kan eh, lyssna där. Och det är så, så länge man är i ett parti då är man, håller man tyst om saker, håller saker internt. Men nu har jag lämnat partiet och nu kan jag göra det som Gustav gjorde under tiden eller han är ju fortfarande kvar i partiet. Men han kunde ju minsann gå ut och, och kommentera både det ena och andra och påstå saker om oss helt offentligt fast man inte brukar agera så. Eh, men nu fick vi också då möjligheten att göra det som att vi inte längre är med i partiet och inte har någon anledning att eh, hålla saker internt utan vara helt öppna med er väljare vad som faktiskt är för sig gott. Lyssna där, bilda er egen uppfattning. Eh, ni har ju säkert hört vad Gustav har haft och sagt tidigare och nu har vi haft möjligheten att säga vårt. Men jag tänker lämna det där här nu, finns ingen anledning att prata om det här något mer. Nu är det fokus på andra saker, det finns säkert fler frågor från er, då kan ni ställa dem i sådana fall i kommentatorsfältet så svarar jag i den mån jag har tid. Men jag kommer såklart prioritera det. Men sen släpper jag det här, det viktiga är politiken. Jag har bara engagerat mig politiskt för Sverige och svenskarna och ingenting annat och dagens avsnitt kommer inte att avhandla det här ämnet något mer än så. Nåväl, till dagens ämne och den nationella självförnedringen som våra ansvarslösa och inkompetenta politiker i Sveriges riksdag utsätter det svenska folket för. För det är precis vad som händer och sker nu. Den här NATO-anslutningen är en fars, det är så inkompetent genomfört. Om man nu vore för NATO. Det har jag varit inne på tidigare men det är värt att repetera för det är så man får ut ett budskap och det är det så ni ska tänka också när ni pratar med andra. Om vi tar NATO-anslutningens början. Om man nu är för NATO, vilket inte jag är. Jag är motståndare till NATO, jag vill inte att Sverige ska gå med i NATO. Vi ska bygga upp en nordiskt, ett nordiskt försvarsförbund därför är det är fullt möjligt, så jag har gått igenom det jättemånga gånger, kommer att återkomma till det i slutet här också. Men om det är så att man är för NATO och vill säkerställa att Sverige ska kunna gå med i NATO smidigt, snabbt och utan, nationell självförnedring, ja, då kan man väl göra så här till exempel, man kan väl kanske höra av sig till de olika ambassaderna, ni vet de som ska ha kontakt på olika sätt med de olika regeringarna runt om i världen och höra sig för. Finns det möjligheter? Finns det några tvivel? Finns det några hinder? Med mera, sondera terrängen. Har man gjort det här? Nej, det har man ju såklart inte gjort. Utan vad våra politiker gjort. Det är ju förväntat sig att, att USA ska fixa det åt oss. För så är det ju, våra politiker är ju totalt i händerna på utländska krafter. Det är Bryssel och Washington som dikterar villkoren för svensk politik ur olika aspekter. Mycket tydligt så. Nåväl. Gjorde man det här? Svaret är nej. Det är USA som skulle fixa det åt oss. Våra politiker, för jag vet vilka de är, jag vet hur de tänker, är så pass inkompetenta och så naiva, blåögda eller bara struntar i det Som tänkte att det där fixar USA åt oss. Men så blev alltså inte fallet utan vi, Sverige har mött på motstånd och inte bara från Turkiet, även från Ungern. Ungern, fullt förståeligt, Sveriges regering, nuvarande regeringspartier och den tidigare varande regeringen är ju överens om att vi ska bedriva subversiv verksamhet riktad utländsk påverkan mot den folkvalda ungerska regeringen. Ja, då, får man, då får man ju det svårt med dem också. Och här kommer det ju krävas eftergifter också, fullt rimliga. I Turkiets fall, nej, finns ingen rimlighet i någonting av det de påstår. De dikterar inte villkoren för våran yttrandefrihet i Sverige till exempel. Men här har ju våra politiker också visat sig väldigt hörsamma och följsamma. och Framförallt våra myndigheter, polisen som alltså går emot svensk lagstiftning och inskränker yttrandefriheten bara för att despoten nere i Ankara vill det. Intressant. Mycket intressant. Och våra politiker står med armarna längs sidorna, agerar inte. Polisledningen har fortsatt fullt förtroende. Trots att man här skulle kunna gjort en tydlig markering och visa både despoten i Turkiet och våra aktivister runt om i myndigheterna som helt har glömt bort det Oxenstiernska arvet. Att vi dikterar villkoren i vårt eget land. Turkiet som under lång tid har bedrivit olika subversiva attacker mot Sverige. Vi har ju ett väldigt nyligt fall här med socialtjänsten som omhändertagit barn som farit illa i olika eh, familjer tillhörande olika klaner. Där man har framställt det som att svenska myndigheter har kidnappat de här barnen. Det här, den här lögnen, den underblåstes av regimkontrollerad media i Turkiet. För Turkiet har ju bedrivit subversiv eh, krigföring mot Europa och även då Sverige under väldigt lång tid. De migrantattackerna mot <coughs> Europas gränser, jag räknar alltså inte Turkiet till Europa även om en del vill göra det, jag gör det inte. Struntar i geografin, det handlar om folksammansättning, kultur och mycket annat. Turkar är inte europeer, punkt slut. Attacker mot Europa, man gjorde även gemensamma attacker med ryssarna och vitryssarna när man försökte pressa in migranter via Vitryssland, och jag vet att det finns många ryssvurmare där ute som Nej! Putin är jättesnäll, den bästa ledaren i hela världen! Nej! Det är han inte alls! Han försökte... Jag tror att Vitryssland agerar utan godkännande från Ryssland, då är man inte lite naiv. Självklart var det så att Putin gav grönt ljus. Ja, sen hade Putin en del åsikter om vad Lukasjenko, alltså den vitryska despoten sa, men det är också ett spel för galleriet för att han skulle kunna framstå som en statsman. Men det här var godkänt från Vladimir Putin, var så säkra på det. Och det skulle pressa utom europeiska migranter då in i Polen i det här fallet för att destabilisera Europa, för det gynnar deras agenda. Eh. Så, att det är så det är så stormakter fungerar, det spelar ingen roll om det är USA, om det är Kina eller om det är Ryssland. De agerar bara efter sin egen agenda och de skiter högaktningsfullt i oss andra. Hur som helst, det här har Turkiet varit med och bidragit till. Subversiv krigföring mot oss. Mot oss svenskar och honom vill våra politiker åka ner på besök, de kryper för dem med mera. Pinsamt i bara ordet. Och nu är det dags, nu är det dags om man nu är en NATO-förespråkare och vill få stopp på den här förnedringen av hela svenska folket inför hela världen. Då är det dags att ringa nu då, till USA, som man trodde skulle fixa det här, och säga det till den här påstådda västliga ledaren Joe Biden, som knappt vet vad han heter. Att nu är det dags att agera. På toppmötet i Vilnius ska vi bli medlemmar eller så kommer vi under buller och bång dra tillbaka vår ansökan, vilket vi ändå borde göra. Men om man nu är för NATO, jag bara pratar om vi är för NATO, och inbillar sig själv att man ändå företräder Sverige och svenskarnas bästa, vilket man inte gör om man är för NATO, men det finns många som har gått på det här på grund av naivitet, eller inte tagit reda på tillräckligt mycket kring frågan, eller agerat väldigt känslomässigt, vilket egentligen har varit ett genomgående tema vad gäller nato anslutningen och sen är det ju så också, om så pass många partier är för någonting i riksdagen, då följer också folk det partierna säger, det är fullt naturligt, jag tänker inte fördöma väljare som inte har tid eller möjlighet eller ens lust att sätta sig in på djupet i frågor, utan litar på de politiker man eh, har lagt sin röst på. Jag kan köpa den gruppdynamiken, det eh, finns ingen anledning att fördöma folk, så är de flesta i ett samhälle är följare, fullt naturligt, annars skulle inte våra samhällen fungera. Problemet är bara när man har svekfulla, lögnaktiga Politiker, då blir också de här personerna lurade. Hur som helst. Men det gör man inte. Man låter den här förnedringen fortgå. Hela, hela tiden. Ungern har legitima skäl att, att eh, motsäga sig det här. Absolut. Vi har som sagt bedrivit subversiva attacker mot den nationalistiska folkvalda regeringen i Ungern tillsammans med EU. Och där borde man be om ursäkt, därför vi ska inte förnedra andra länder, liksom vi själva inte ska bli förnedrade. Men, vad är det bästa då för Norden? Vi ska inte vara med i NATO, jag har varit inne på det här flera gånger om. Nordens BNP är i paritet med det ryska BNP. De nordiska väpnade styrkorna håller en kvalitativ förmåga som vida överstiger andra eh, länders kvalitativa förmåga. Tekniskt så är det väl självklart så att USA ligger i framkant, men vi ligger inte så fruktansvärt långt efter ur de aspekterna i huvudsak och vi har en kvalitativ förmåga vad gäller personalen som vida överstiger deras. Jag vet vad jag pratar om, jag har jobbat i Försvarsmakten, jag har varit i kontakt med olika länders eh, officerare och underofficerare, soldater och svenska, finska, norska soldater, officerare och underofficerare håller en betydligt högre nivå än amerikanska, franska, kanadensiska och så vidare. Jag har varit i kontakt med tillräckligt många av de här för att bilda en ganska tydlig uppfattning. Jag har pratat med väldigt många kollegor som har varit i olika länder och på gemensamma övningar eller utbildningar och så vidare. Vi håller en enormt hög kvalitativ klass i Norden. Vilket gör att befolkningsmängden i sig inte är lika relevant vad gäller förmågan till motståndskraft, militär motståndskraft. Den den möjligheten finns att skapa en tillräckligt stark militär förmåga för att motstå angrepp från olika militära angrepp från olika stormakter. Därför att Norden i ett försvarsförbund, ett starkare ekonomiskt utrikespolitiskt samarbete, jag pratar inte om ett EU 2.0 utan ett mellanstatligt samarbete där man respekterar varandra som nationalstater, men vi har ju så pass många gemensamma intressen och styrkor som kompletterar varandra som gör att vi ändå skulle bli en sammanslutning av länder som skulle bli en, en faktisk storspelare i vår region. Ingen skulle kunna sätta, oss på, sätta sig på oss. Det finns, det huvudsakliga skälet att folk är för NATO och att den här förnedringen tillåts fortsätta, är för att våra politiker har inbillat oss att vi är svaga, vi är små, vi kan aldrig ditten datten. Men jo, vi kan! Kan Ukraina stå emot så här pass som de har gjort mot ett, en stormakt, Ukraina som inte alls håller samma kvalitet även om de har en enormt mycket större kvantitet än vad till exempel Sverige har. Men å andra sidan har Finland en stor kvantitativ armé, eh, avancerade vapensystem, Sverige har ett förhållandevis stort flygvapen, vi har världens bästa ubåtar, vi har eh, den, den armé vi har även om den är liten, håller en ypper, ypperligt hög nivå. Norge har också goda egenskaper, Danmark och Islands geografiska placering, naturresurser och mycket annat gör att vi ekonomiskt och militärt skulle bli en nyckelspelare i en region som alla världens globala stormakter är intresserade av. Vi skulle kunna spela ut dem mot varandra, stärka oss själva och bara gynna de nordiska intressena och lämna USA, Ryssland, Tyskland och alla andra länder som på olika sätt försöker dominera, påverka. här. Vi kan göra oss till herrar i vårt eget hus om vi slutar att kröka rygg och vara så livrädda som vissa är inför de här stormakterna. De är inte så starka som de försöker ge sken av, det ska vi inte underskatta dem heller, men framförallt så måste vi sluta intala oss själva att vi är så små och obetydliga, det är vi inte. Det finns en anledning varför, jag har tagit upp det här i tidigare avsnitt, det finns en anledning varför NATO, när man då, man räknar med att Sverige kommer att bli medlem, men man vill inte att Norden ska vara ett eget militärkommando i NATO. Varför då? Jo därför att då skulle det komma en debatt till sist som konstaterar att, men vänta här nu, om vi ansvar för det här området, vi rustar upp våra krigsmakter och vi kan försvara oss själva i det här området, för det är den slutsatsen man till sist otvivelaktigt kommer komma till, förutsatt fortsatt upprustning och så vidare. Vad är då anledningen att vara med NATO? De nordiska länderna har inga, eller mycket få, gemensamma intressen med ett helt oförargligt land som Spanien. Jag har ingenting mot Spanien, ingenting mot spanjorer, men jag kan bara inte se vilka gemensamma intressen vi har. Nu pratar man till och med om från politiskt håll att ja, vi ska minst ta ställning om det blir krig i Taiwan. Nej, det ska vi inte alls göra! Om det blir krig mellan Kina och Taiwan, jag bryr mig inte! Det har ingenting med svensk säkerhet att göra. Kan man vara sympatiskt inställd till den ena eller andra sidan? Absolut, men då är vi där igen med känslor. Som politisk ledare för ett land kan du inte springa runt och ha känslor för ditten och datten och hit och dit och hela tiden tänka på rätt och fel då kommer man att drunkna i den här globala världen. Vad vi endast kan göra är att upp, stå upp för våra egna intressen och de enda vi kan hysa någon typ av faktiska känslor för det är ju våra brödrafolk, därför vi har en gemensam kultur, vi har en gemensam delad historia, tänker på Sverige-Finland och, och vi har etniska band också, Skandinavien, och sen då våran nordiska kultur som är byggd av de olika nordiska folken. En gemensam, säregen kultur framför allt geopolitiska gemensamma intressen. Norden är starkare än vad vi tror. Det måste folk förstå. För ska man utmåla ett alternativ till NATO då måste det också framstå som attraktivt, man kan inte bara vara emot saker hela tiden. Därför då vinner man ingenting på, du måste få folk att förstå att det finns något bättre, och något bättre i det här fallet är en nordiskt, ett nordiskt försvarsförbund. Ett nordiskt försvarsförbund är starkt. Och framförallt så slipper vi då, som våra politiker vill, skicka soldater till Turkiet om det skulle bli en konflikt där nere, för att självklart vill våra globalist till politiker att vi ska vara bäst i klassen om vi är med i NATO skicka värnpliktiga svenska soldater till höger och vänster. Absolut inte! Jag riskerar gärna mitt liv för våra nordiska grannländer om, det skulle, om de skulle hamna i krig. Inga problem. Men jag tänker under inga omständigheter någonsin försvara despoten Recep Erdogan och hans korrupta regim som på riktigt bedriver subversiva attacker mot Sverige och Europa och det här är våra politiker medvetna om. Och Kan någon förklara för mig varför våra politiker och påstådda statsmän vill krypa för den här personen och den här regimen och det här landet? Det finns ingen anledning. Jag tänker ALDRIG gå i döden för honom. Eller turkarna. Turkarnas sak är inte min. Finlands sak är min. Norges sak är min. Danmark och Islands sak är min. Men INTE Turkiets. Aldrig någonsin. Men ska vi nationalister bygga realistiska alternativ, då måste man också sluta säga nej och istället säga ja. Vi säger JA till ett nordiskt försvarsförbund. Vi säger JA till att vara fria från det amerikanska oket, Bryssels ok, och vi ska absolut inte som vissa då påstår att vi ska, ja det är jättebra, Putin och Ryssland är snälla och NEJ! Det är de inte! De är en aggressiv, imperialistisk stormakt, liksom USA är. Tyskland är, även om de kanske inte är militärt aggressiva, men politiskt aggressiva och som många andra västliga stormakter är. Vi har inga vänner i någon av de här lägena Vi behöver inte göra oss till fina med någon av dem. Men vi ska akta oss för dem och vi ska förstå att de använder politiska, ekonomiska eller militära medel för att kunna dominera oss på olika sätt. Det är de beredda att göra, det gör de. Det är ett faktum och den som blundar för det, den blundar också för vad som är bäst för Sverige och Norden. Idag är det tyvärr så att alldeles för många ska ställa sig på den ena eller den andra sidan. Framgången är den nordiska vägen. Det finns en tredje väg, en mycket bättre väg, den som värnar Sverige, svenskarna, Norden och nordborna. Och det är den vägen jag väljer och jag hoppas att allt fler väljer därute. Men framförallt så måste vi säga nej till den här nationella förnedringen som våra politiker utsätter oss för. Och när ni pratar med era vänner som av någon anledning är för NATO så kan ni fråga dem om de tycker att det är rimligt att vi kryper, förnedrar oss inför Recep Erdogan. Och som avslutning vill jag önska alla ute en glad och trevlig midsommar med familj och vänner och sen så hoppas vi att vädrets makter är med oss och så syns vi nästa vecka. Ha det bra, hejdå!